finns. Jag vet att jag inte gjort en video på alldeles för länge nu, men förhoppningsvis kan jag gottgöra er för att jag åker nämligen till Dubai idag. Jag vet inte ens om jag har sagt det här på YouTube. Jag vet att jag har skrivit det på bloggen, men jag tror inte jag har nämnt det på YouTube. Men jag ska åka till Dubai idag i alla fall. Skitkul. Och då tänkte jag vlogga varje dag jag är där. Och jag är där typ 6 dagar tror jag. Och samtidigt liksom försöka njuta och ta vara på den här semestern. För den är så himla välbehövlig efter all den här jävla skolan. Så idag är det då torsdag 27 oktober. Klockan är 10:06. Vi fick en aschill liksom flygtid. Alltså man brukar ju typ behöva gå upp mitt i natten. Men vårat tåg går typ så här mitt på dagen. Så jag kunde liksom sova ut idag. Asskönt. Men det är torsdag som sagt. Och vi får ju lov imorgon då. Höstlov alltså. Men så då fuskar jag och tar 2 dagar ledigt i förväg. Så jag åker idag torsdag och kommer hem på onsdag. Så jag får lite höstlov hemma också. Jag är så himla taggad på bara sol. Och det är typ 34 grader i Dubai så jag kommer ju smälta bort. Och antagligen bränna ihjäl mig för att min hud har inte sett sol på väldigt länge nu. Jag är så jävla blek så att jag... Åh. Men i alla fall jättetaggad på att åka bort och bara sola och äta gott. Och ta massa fina bilder och vlogga. Så ja, jag hoppas ni också är taggade. Här kan ni se att jag har överpackat lagom. Här är min väska, får vara borta i typ 6 dagar. Så här är mammas. Så det här är det jag ska flyga i. Det är en, ja men typ svart, långärmad klänning. Den är ganska varm. Och sen har jag bara slip-ons och tights. Som jag då tänker att jag kan ta mig när jag kommer fram. Men sen har jag också med den här typ jättestora ponchon. Alltså sen det är typ som en filt. Nu brukar man få filtar på planet, men jag tänkte att det kunde vara skönt ändå att svepa runt sig. Oh yeah. Varför packa lite när man kan packa mycket? Hjälp! Nej men du, vänta nu. Ta upp, så här kan du inte ta upp den. Men jag har ju fått igen den. Du kan inte lägga datorn på tvären i resväskan, den var helt paj. Nej, då kommer man bara sönder din. Let's go to the train station. In one piece, please. Okay, I will try. Reverse. Oh, inga. Nej, call off. Reverse. Jag vet inte varför det kommer upp ibland. Det var inte min. Nej. Det var inte heller min. Vad fan? Var inte jag någon brille? En brillös. Titta här, det är ingen handske. Någonting du saknar? Nej, men lim. Jag saknar ingen handske. Jo, men det är din. Jaha. Ingen puss, Linda. Du tänkte bara att jag tänkte få. Ja, det är det. De väckar på då. Hejdå! Hejdå! Och just det sa jag ens att det är bara jag och mamma som ska åka. William och pappa ska inte med. Det är bara jag och mamma sen. Så nu ska vi... Vänta på tåget bara. SJ regionaltåg 269 mot Uppsala, Arlanda, Stockholm central med avgångstid 11:18. Står på spår 2, södra delen. Ska vi gå då? Kolla vilka jag träffar. Vad heter ni? Emilia. Och Melvin. Melvin. Hej! Hey. Och ni ska till Thailand? Ja. Gud vad härligt. Nu har vi satt oss på en restaurang här på Arlanda. Och jag har tagit lasagne. Så här har jag lasagne med en liten sidosallad och mamma tog en räkmacka. Så nu ska vi äta det här och sen ska vi typ båda. Hej! Hey. Tack så mycket. Nu är vi på planet. Och flygtiden var typ 5:50. Jag har redan sovit en liten stund. Och så vet ni vad jag har gjort. Jag har släpat med mig matteboken. Och hela jävla räknehäftet.
För att jag tänkte att jag skulle tvinga mig själv att plugga lite nu på planet. För att jag skulle egentligen ha matteprov på fredag. Men eftersom jag är utomlands då så kommer jag behöva göra det på måndag efter lovet. Så jag vill inte sitta och plugga på lovet. Så jag lät mig plugga lite på planet, men jag orkar inte. Jag vill bara sova. Men jag köpte lite snacks på Arlanda. Det här är min favoritgodis. Coca-Cola-skalle. Och sen köpte jag bubbly Marabou. Men nu ska jag sova lite mer. Typ någon kyckling med gnocchi. Typ lite bröd, kex. Någon liten efterrätt. Och ja. Jag ska försöka peta i mig något. Kolla vad fint det är här ute. Och så här uppe i taket börjar lysa. Mys! Nu sitter vi i en taxi på väg till hotellet. Klockan är 00:24. Så vi kommer fram lägligt till läggdags. Sen så händer inte så mycket mer i den här vloggen. Men se ja, don't wanna be. Vi är framme! Glas ut till... Jaha, kan du kolla på mig när jag duschar, lyckost. Innan jag tvättar av mig sminke och lägger mig och sussar. Nej just, jag ska redigera först. Innan jag lägger mig och redigerar den här videon så ska jag inleda samarbetet som jag kommer ha under den här semestern. Jag kommer ha ett samarbete med NHKD, så varje vlogg härifrån Dubai kommer jag visa ett plagg. Det var meningen att jag skulle visa ett plagg och ett smycke varje dag. Men jag har bara fått med mig typ 3 smycken. Och så har jag såklart en rabattkod också. Lin20 kan jag använda hela den här veckan. Och då får ni 20% rabatt på ett helt köp. Och det är inte bara 20% på produkterna jag visar, utan det är på hela sortimentet. Men då har jag den här Calvin Klein-toppen. Och som ni ser så är den lite kroppad. Den är liksom kortare än den vanliga modellen. Vilket jag tycker är nice. Och så är den grå. Jag älskar grått. Och sen så har den typ vinrött tryck. Och jag har faktiskt aldrig sett den här färgen förut, så jag tyckte den var fin. Men nu ska jag redigera. Och så får jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och så hoppas jag också att ni kommer tillbaka imorgon. För då kommer en till vlogg som förhoppningsvis kommer vara mycket roligare. För då börjar Dubai-äventyret. Yes! Godnatt. Hejdå! Oj.